Nu har jag då startat min HTML editor och i mitt fall använder jag Edge. Och vi ska då skapa två stycken filer, det första vi gör. Den första filen vi ska skapa, File New, är en HTML-fil. Och jag ska då skriva HTML-kod. Jag tar och sparar den på en gång, så jag går in på arkiv och sparas om, eller File Save As. Och beger mig till mitt skrivbord där jag skapat en mapp, mitt hemsida. Och där ska vi då lägga den. Vi sparar den här filen som index.html. Och direkt när vi klarar det här ska vi då skapa en ny fil. Och det här är då en CSS-fil. Och skillnaden mellan de här två ska vi prata om alldeles strax. Men jag tar och sparar den också. Save As. Och döper den här rackaren till style.css. Sådär. Nu är mina filer klara faktiskt. Och vi ska börja jobba. Men innan vi gör det så ska vi faktiskt då titta på vår hemsida. Jag ställer mig på indexdokumentet. Jag tar upp där min mapp. Och tar och dubbelklickar på min webbläsare. Och jag vill då öppna den här i Google Chrome, har jag bestämt mig för. Och hur vet vi då om det här funkar eller inte? Jo, i och med att jag skrev förut HTML i det dokumentet. Och det står HTML här, så ser vi att de här två filerna är exakt likadana. Så går jag över där till min CSS-kod här och skriver hej och sparar den. Och laddar om här, ser vi att den heter också hej. Och du vet att de här två filerna hänger ihop och därigenom så kommer det här att bli kanon. Vi går tillbaka hit till HTML-editorn, och det är vissa kodsnuttar där som vi vill att vi ska skriva som kanske kan vara lite kluriga i början och greppa. Varför ska vi skriva dem? Och som en van tv-kock så är jag självklart förberett mig lite grann. Och jag fyller på massa saker här på en gång. Vi kan göra så att du pausar filmen. Du skriver ner det som finns här, och om det finns någonting sedan tidigare så sudda bort alltihopa och kopiera helt enkelt den texten som finns här. För att det finns vissa saker där som är bra och som kanske inte riktigt ger oss jättemycket i början. Jag ska förklara vad varje och en sak handlar om här. Så pausa filmen, så går vi tillbaka alldeles strax. Så där, då har du pausat filmen och har skrivit av det här i din HTML-kodare. Och det vi börjar med alltid, det är en så kallad doctype. Längst uppe på rad nummer 1 då så har jag en doctype. Och det här är helt enkelt en förklaring för vad är det för dokument som kommer in just nu i min webbläsare. Så webbläsaren känner av det här att okej, det här är ett HTML-dokument. Och just den här längst upp handlar helt enkelt om att förklara att det här är HTML5. Nästa tagg är då starttaggen för HTML. Och taggar då, som vi pratar om, eller element, har ofta ett start. En starttagg som ser ut så här. Börja med en hakparentes, tror jag det kallas. Jag kallar den för vinkelhaken, det är inte helt korrekt. Men. Och när den då slutar, sluttaggen ser ut så här. Och det enda som skiljer då är att man sätter in ett snedstreck. Och de här snedstrecken gör man med shift 7 på sitt tangentbord. Så man har starttagg och sluttagg, och det har nästan alla taggar. Och beroende igen på vilken HTML-editor ni har, så hjälper den till eller så gör den inte det. Helt enkelt att skriva viss kod tillsammans med dig. Så i den här HTML-starttaggen så har jag skrivit till lang. Och lang står för language. Och berättar helt enkelt för dig vad är det för språk vi använder. Nästa del är två delar. Dels har vi en sektion på hemsidan som heter head. Och en sektion som heter body. Och det är lite grann som med människan att ja, du har då ditt huvud där du har all din intelligens. Du vet själv vad du heter. Du vet hur mycket kunskap du har. Men det kan vara svårt att se det utifrån. Och dels har du bodyn då, alltså själva kroppen, och där man helt enkelt kommer se det visuella sen då på hemsidan. Och vad har vi med oss här nu då? Ja, i huvudet så har vi med oss en title. Vad är det då för title på hemsidan? Och en title är helt enkelt den informationen som kommer synas när du söker på din hemsida på Google.
Då står det då en rubrik för vad heter just din hemsida. Söker man på SVTs hemsida står det just det Sveriges Television. Och om man hade sökt på den här sidan och rubriken då skulle varit min hemsida. Men jag ska då byta ut den här till Erik Malmskölds hemsida. Sådär. Och då blir oftast sökningen bättre i och med att man kanske söker då på till exempel Erik Malmskjöld. Och då kommer den här sidan upp snabbare. Så var noga med att skriva en title som är bra. Vad handlar den hemsida om? Handlar den om biodling? Ja, då ska det stå uppe biodling i din title också. Och ett annat sätt man kan se var det här kommer någonstans. Det gjorde nu att jag sparade kringläs eller skiftes eller att man går upp på file och save för att sen då titta i min webbläsare hur ser det ut. Och i och med att jag plockat bort hej här innan så ser man här att det står precis ingenting. Men här uppe i fliken står då Erik Malmskjölds hemsida. Ja, och när jag byter mellan programmen använder jag Alt Tab för att skifta dem mellan de två olika fönstren, om det är någon som funderar. Nästa del då heter den en metatagg. Och meta kommer jag använda till lite olika saker, men just här handlar det om att förklara vad är det för uppsättning av tecken som ska finnas på hemsidan. Och UTF-8 innehåller då våra tecken såsom Å, E och Ö. Och därför har vi då med den. Nästa del är en länktagg som ska länka samman våra två dokument. Vi har ju två dokument, vi har ett HTML-dokument och vi har ett CSS-dokument. Om man ska på något sätt kunna förtydliga det här på ett så bra sätt som möjligt så kan man säga det att ja, HTML det är lika med innehåll. Till exempel ja, text, bilder, video och så vidare. Men CSS då, det är lika med utseende. Eller design. Och jag får då med vad vi vill ha för typsnitt till exempel. Färger och form. Sådär. Så i HTML sätter vi in vilka bilder vi vill ha och i CSS styr vi hur stora ska de vara. Återigen, i HTML använder vi vad ska vi ha för text och i CSS styr vi hur ser texten ut. Så det är en bra sån tumregel. Och vi måste koppla ihop de här två dokumenterna och det är HTML-dokumentet som är viktigast så att det här är när man ska deklarera för vart finns, vart ligger vår CSS-fil och vad heter den. Så bra att sex här. Så skriver jag link. Ja, vi länkar ihop det här dokumentet med ett annat dokument. Och kanon. På högersidan här sen så har vi då link kan man använda för att länka in till exempel typsnitt eller CSS-filer. Och del nummer två står det href. Eller href står för hyperreference. Och här finns det någon sökväg till vart vårt dokument finns. Och vårt dokument det heter style.css och det ligger precis bredvid vårt dokument. Så räcker med att man skriver style.css. Sen så har vi två stycken delar. Dels en står det real, eller rel, står det relative. Och då ska vi stylesheet i den och står det vad det är för typ av information som kommer. Jo, det är text och CSS. Och sen rundar vi av dem en headtag. Så headtaggen innehåller då andra taggar och element. Och ibland så pratar jag om taggar och ibland så pratar jag om element. Och vi ska ju ta en snabb kurs på detta. Tagg brukar vara ett samlingsnamn för hela den här kolossen utav information. Elementet, det är den första. Om det står link, eller meta, eller head, eller html, det är själva elementet. Och till ett element har man då attribut. Och attributet i det här fallet då är charset. Och värdet då är utvf8. Så när man kodar HTML så använder man skriver taggar i lite
ja, lite slarvigt sagt. Men det vi gör egentligen är att vi sätter in element som vi sätter attribut på och ger de olika attributen värde. Liten kurs är det också. Kanon. Nu är vi väl då klara med headtaggen, så fortsätter vi med bodytaggen. Och här är då där man bygger själva hemsidan som jag skrivit så fint här i kommentarstext. Och det är någonting ni kan ta med er om ni vill skriva små anteckningar till er själva. Så börjar man med en hakmanates, utropstecken och tre stycken streck och skriver en hej. Detta. Och så avslutar man med tre stycken streck och en sluthakparentes. Om man vill skriva små anteckningar till sig själv. Sådär, nu är vi egentligen klara med den här startappen. Och jag tänkte faktiskt testa så att vi ser att den här relationen mellan indexfilen och stylefilen funkar innan vi går vidare till nästa fil. Och för att göra det då så ska vi dels spara då vår fil. Det är alltid bra att göra det. Och i style-dokumentet så ska vi plocka bort vår lilla instruktion och skriva till en regel. För varje HTML-tagg man har, HTML, head, title, meta, så kan man då sätta instruktioner för vad de ska utföra för någonting. Och till exempel då body då, det är starttaggen för själva det visuella på hemsidan. Och vill jag då ändra att, ja, jag vill ha röd bakgrundsfärg på hela hemsidan, ja, då är det body-taggen jag ändrar i. Jag ställer mig här i CSS-filen och skriver just in body. Sen skapar jag två stycken, ja, de kallas curly brackets på engelska. Och vet inte om jag har något riktigt bra svenskt namn till dem. Vågparentes, nej. Jag kallar dem för måsvingar, är det också ett uttryck jag brukar använda utav. Så man har en där man startar och en där man slutar. Och hur man skapar då de här då? Jo, på en PC så håller man inne Alt GR plus 7 och sedan för att stänga då lägger man till en nolla på den också. Alt GR 7 och 0 för att sätta till den första och på en Mac så håller man inne Alt plus Shift 8 och sedan 9. Så skapar man dem. Så när jag ska göra med dem nu så håller ner Shift och Alt 8 och 9 så kommer de fram. Jag öppnar upp dem och skriver till ett värde här för bakgrunden. Så skriver vi in background, colon, red, semikolon. Och där har vi det helt enkelt. Jag tar och sparar. Och jag går in på min hemsida och jag laddar om den. Och där funkar den helt enkelt. Vi har en stor, fin, röd hemsida nu. Det var då steg ett. Nu har vi startat igång alla filer. Vi har skapat vår mappstruktur och i nästa filen kommer vi börja koda.